Vi hoppas att vi ska få ett ändrat beteende. Att vi ska åka med våra färgburkar och våra pensler till återvinningscentralerna. Och att vi sen, när vi har ändrat det beteendet, för idag står väldigt mycket kvar. Vi vet att 6% blir aldrig inlämnat utav den färg som borde bli över. Och det är många villor det som skulle kunna målas med den färgen. Och om vi istället lämnar tillbaka och lär oss på ett bra sätt att återvinna, så kan det kanske både bli att vi kan köra bilar på det, eller vi kan måla nya hus med framöver.